Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbofil och välkomna till lite Star Wars Battlefront. Jag har faktiskt inte hunnit och spela det här spelet så pass mycket som jag gärna hade velat faktiskt. Jag tycker det är ett väldigt trevligt spel. Tycker jag, men som sagt. Men, nej, du känns det så här lite panik här. Jag är i alla fall i level 14 är jag. Ja, det är jag. Level 14 är jag. Och vi spelar lite Blast gör vi. Går ut på två lag som möts, eller som krigar mot varann. Och försten upp till 100 kills vinner. Vad hade vi där här nu? Kan du vänta lite? Vänta, vänta! Jag har hagelbössa! Kom här nu. Så där. Så som sagt, två lag som möter varann. Försten upp till 100 kills vinner. Och det är inte så att ha hagelbössa i sådana här nästrider. Eller den som har mest kills när tiden går ut helt enkelt. Kan vi få lite liv? Sådär. Och det kom i ryggen där ja. Det var inte sådär jättebra var det inte. Men som sagt. Det lilla, eller lilla, jag har väl spelat lite i alla fall som sagt. Men hade betydligt velat att jag hade spelat mycket mer. Men det lilla som jag har spelat i alla fall så är det just. Det här läget så tycker jag om det här. Bläst! Kanske skulle prova något annat vapen i den här banan känns det som. Så konstigt är ju egentligen att det jag väl har dött har ju dött i nästriden. Inte så det är jättebra att ha en hagelbössa i den här banan. Skjut in på mig! Nu sticker jag med min jetpack. Som sagt den här jetpacken har låst upp ganska nyligen. Jag gillar den ju. Sådär, nej! Dog du inte? Jag fick en kill i alla fall, men det var inte han. Jag fick en kill assist. Det var nog han. Liv, liv tack. Liv, sådär. Kommer ni mer här nu? Nej, nej, nej. Han skjuter på mig. Dags att dunsta. Där borta av igen. Stackare. Kom hit. Nej, du dog där. Fick hans kompis där i alla fall. Det var ju bra. Vad skjuter du på? Flygplan, där uppe. Ah, bort. En någon där. Jag tror inte det. Tror du bara... Oh, det var du visst. Tror du bara ville leka lite. Vi ska se. 35 kills av vårt lag och det aldrig 38. Hade ju hoppas det hade gått lite... Bittre! Vi fick i alla fall ett headshot där, i alla fall. Det var ju bra i alla fall. Nu ska vi se. 39-42. Mm. Hur ligger vi till? 10-4. Bättre än vad jag förväntar mig i alla fall. Bra inledning av i alla fall än så länge. Jag hoppas att vi kan hålla i den åt sån här. Nu ska det börja gå lite ut för här. Det är så illa. Kommer du här nu eller dog du? Du dog. Där borta var du. Varför försökte jag kasta en granat för? Det var inte jättebra var det inte. Nej, vi kör med hagelgeväret lite till. Det känns så där, det har gått bra än så länge eller vad. Då var han där nere. Det handlar i alla fall. Jag har faktiskt en sak att som jag. Jag vet inte riktigt. Jag verkar ha lite svårt och jag var ju inte så där jättevan vid FPS-spel för det första. Måste skylla på något, men så är det faktiskt. Jag spelar inte så mycket FPS-spel. Så det ger vi med sig helt enkelt. Kan du dö? Jag vet inte, är det bra? Ingen aning. Nu har du inte mycket kvar så du kan lika döda dig. Du fick ju 100 poäng där i alla fall. Eller XP någonting. Kasta en granat där för. Jag hade ingen granat. Panik! Till höger och vänster. Jag trodde att han till vänster dog där direkt. Nej, nu börjar vi tappa det här lite känner jag. Nu måste vi. Måste vi hitta på någonting här. Funkar ju inte. Upp, utanför banan! Hoppar vi in igen! Och jag som försökte köra också kasta en granat. Nu är vi 10-8! Nej, skärpning här nu. Men som sagt, jag är faktiskt så att... ligger jag på plussidan så är jag ganska nöjd. Alltså på mer kills än jag har dött, måste jag säga. I och med att...
Känns som att man har gjort att sitt strå till stacken nu, så att säga. Wow! Sådär. Tänkte jag säga, nu kanske det händer någonting igen. Så kastar han sådär. Stor granat. Någonting, vad det nu heter. Det stod där. Gå tillbaka och titta videon. Vi får se upp här. Där uppe där verkar det vara lite folk. Vi får bara runt där på något sätt. Han kvar där borta. Ja, det var de. Den här granaten hjälpte inte så jättemycket faktiskt. Får komma upp i rygg på någon här var ju tanken med den här illusionen. Nej! Varför siktar du med hagelbössan för? Jo, det känns som att den gör mer skada då faktiskt, gör det. För det känns som att hamnar i nästrid med hagelbössan så är det så att... Wow, är matchen redan slut? Jaja. Det går väldigt fort ibland. 11-10, det var ju faktiskt riktigt dåligt med den inledningen som jag hade. Måste du säga. Jo, som sagt, man hamnar i nästrid med hagelbössan. Missar man ett skott, då är man död sen. Så enkelt är det. Det var det jag skulle säga. Men, jag tar och rundar av detta lilla korta avsnitt som det här blev faktiskt utav Star Wars Battlefront. Och säga, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig. Jumbo-me. Och så vill jag passa på och tacka alla som har tittat på denna lilla korta video som det blev. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång. Hej då!